Yeah, it's working, it's finding you. Yeah, yeah. Sound check. Yeah, good, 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 go. Vi skulle haft min sån här, du vet den där. Har du en sån? Ja, jag har en sån. Va? Ja. Hej på er och välkomna till en video som jag har längtat till att göra. Men varför jag inte har gjort den? Alltså det har mest berott på att jag har haft andra videos som ska upp innan. Och alltså jag har bara filmat massa videos och då har jag liksom behövt lägga upp dem. Så då har inte jag haft tiden att filma den här videon. Plus att jag typ har övertänkt alldeles för mycket för den här videon. För att idag så ska jag testa Shane Dawson och Jeffree Stars Conspiracy Palett och läppstift från Jeffree Star och deras kollektion. Och jag är liksom ett jättestort fan av Jeffree och Shane. Jag har följt dem i flera år. Och då har jag liksom övertänkt alldeles för mycket för den här videon. Att jag måste göra det perfekt och att jag måste göra en hel galen sminkning och så vidare. Och därför har jag liksom skjutit upp att filma den här videon så länge. Men sen kom jag fram till att jag är ju inte en sminkkanal längre. Och då känner jag liksom att de här sjuka, jättefärgglada sminkningarna, de kan bra smink-youtubers göra. Och jag tänker att då kan ju jag göra någonting som är mer vardagligt men med a pop of color. För jag tycker ändå att folk ska våga lägga in lite färg i sina sminkningar. Man inte ska vara rädd för färg. Så då känns det lite bättre att göra den här videon. Och plus att jag kommer liksom inte göra någon sån här super review och liksom så här gå igenom massa skit. Utan vi ska bara ha kul, testa sminket och sådär. Jag är så taggad. Jag har liksom haft paletten och läppstiftsetet alltså i flera veckor nu. Och jag har ju inte testat någonting, jag har inte swatchat eller någonting, för jag har sparat det till den här videon. Så ni förstår ju hur taggad jag är nu. Och förresten, glöm inte att signa upp er för info, VIP-rabattkoder och förturer för den kollektionen som jag släpper med Naked. Jag lägger en länk till i beskrivningen. Det går superduper snabbt, man tar bara och skriver in sin mailadress och sen är man med på tåget. Så ta jättegärna och gör det. Det första man fick med, alltså den här som är blivit dammig, förstår ni? Alltså, man fick ett sånt här kort där det står mini controversy, det är liksom den minipaletten. Och sen så en bild från shooten. Alltså det här är ju helt otroligt. I love. Och här har vi då läppstift-kittet. Kommer ju i den här helt fantastiskt gulliga boxen. Och sen så öppnar man. Och här har vi då läppstiften. Alltså jag är så taggad. Jag har ju inte testat någonting från Jeffree Star och jag har velat det så länge. Och de här läppstiften är ju så sjukt omtalade. De har ju lagt så mycket tid på det här. Alltså från liksom färger till namn, förpackning. Alltså det är bara så himla klockrent. Och jag, som sagt, jag är ju sånt stort fan, har följt dem så länge. Och här i har vi paletten. Okej, okay. Jag har dock öppnat för att kika. Det är det enda jag har gjort, men inte mer än det. Och här har vi den. Alltså den här förpackningen är ju helt otrolig. Som sagt, de har lagt så mycket tid på det här. Och sen drar man ut den. Alltså jag kommer spara det här 100%. Och här har vi den. Alltså, att den är helt otrolig. Det här är verkligen a work of art. Alltså verkligen. Den är så fruktansvärt snygg, så står det conspiracy. Alltså det är helt otroligt. De här färgerna. Det finns liksom inte någon palett som ser ut som den här. Och det är det som är så himla kul. Och de har lagt så mycket tid på det här. Jag tänker typ att vi kan ta och swatcha några av ögonskuggorna. Jag tänker inte att vi behöver swatcha alla. Vi kan börja med den här jättegula. Den är verkligen så här neongul. Jag är också jättedålig på att swatcha, så det är därför jag inte så här vill swatcha alla. För att det kan ju liksom sådana duktiga sminkkanaler ta och göra liksom. Men jag har ju liksom väntat på att få röra de här skuggorna så himla länge. Så därför är det kul att göra. Vi kan ta Trisha. Alltså har ni sett? Alltså den är så fin. Alltså det är verkligen så här en unik röd. För att den är liksom inte så här en typisk klar röd på det sättet. Utan den har typ lite rosa i sig. Ser ni? Vi tar faktiskt Conspiracy, den här gröna. Alltså jag vet inte hur kameran tar upp det här med tanke på att jag har så starka lampor. Men alltså den är helt otroligt pigmenterade. Helt sjukt alltså. Jag tycker vi sätter igång med den här sminkningen. Jag ska börja med att ta Tanacon, alltså klockrent namn. För den är en bra liksom startfärg, att bara liksom lägga i creasen. Och det här är liksom första gången jag liksom använder ögonskuggor från Jeffree. Och alltså det är helt sjukt vad liksom jämnt det blir. Och jag tycker att den är jättelätt att blanda ut. Och det blir liksom inte fläckigt. Utan det är bara liksom så smooth.
Känns typ som att det är en blurrig effekt i de här typ. Nu kommer jag ta root beer som är den här lite mörkare bruna. Och jag ska lägga den typ på samma sätt. För att liksom bygga upp att det blir lite mörkare, lite mörkare och lite mörkare helt enkelt. Och nu kommer jag gå in faktiskt med den här svarta som heter My Ride's Here. Så himla bra. Jag ska ta pyttelite och liksom mörka till lite mer. Nu kommer jag ta både Tanacon och Diet Root Beer och lägga lite här under ögat. Och så tar jag lite av den svarta också, här ytterkanten. Det jag kommer göra nu är att jag kommer ta lite concealer och liksom göra en liten cut crease så att säga. Nu kommer jag ta den här skuggan som är så här, alltså rosa brun typ som heter Just a Theory och den är jätteglittrig och fin. Och jag ska ta och lägga den precis här innerkanten. Alltså det är så sjukt vad de är pigmenterade alltså. Wow. Och nu är det dags för grönt. Japp. Grön. Så det jag tänker mig är att jag ska använda Conspiracy. Den är liksom en metallic, lite ljusare grön färg. Och sen kommer jag ta Illuminati som är mörkgrön och lägga liksom på ytterkanten, typ alltså mot det svarta. Jag börjar med att ta den som är lite ljusare grön och jag kommer typ börja i mitten av ögat. Så att jag vill fortfarande ha kvar det ljusskimmer jag förstår. Så att det blir liksom en snygg fade. Alltså den är så snygg. Alltså jag har liksom aldrig grön ögonskugga och det är, alltså jag tycker det är kul att testa något nytt liksom. Liksom att våga använda lite färg. Jag har varit väldigt tråkig med mitt smink på den senaste tiden så jag tänker why not. Och nu ska vi ta det mörkgröna. I'm so excited. Alltså jag har tittat på den här färgen så länge och den ser så cool ut. Alltså ser ni? Okej, andra sidan. Nej men titta på det där. Alltså jag tycker det blir så snyggt. Jag tänker att jag ska ta den här Ranch och Just a Theory och blanda. Så att det blir någon typ av highlighter färg. För att båda är liksom skimriga. Och så tänker jag att jag ska lägga det inre vrån av ögat. Men titta. Alltså det här blev så bra. Och det är liksom inte för mycket. Utan det är liksom lite neutralt färgat liksom. Alltså jag tyckte det här var så snyggt. Och som sagt, jag har aldrig grön ögonskugga. Jag funderar typ nästan att jag ska ta och lägga lite av den mörka grön på nedre kanten också. Så att det hänger ihop lite. Vi gör det. Jag tycker typ att jag är klar med ögonskuggan. Det här är liksom perfekt för vardag. Att få in lite färg, men att det fortfarande är liksom så här rätt chill ändå. Jag tänkte faktiskt innan så här att jag skulle lägga på lite eyeliner. Men jag typ kommer fram till att jag gillar det nog så här. För att när jag lägger eyeliner så blir det ännu mörkare. Och jag känner att jag vill ha det så här. Så nu är vi klara med ögonskuggan. Och so far är jag toppbesatt av paletten. Det ska bli så kul att få experimentera ännu mer med den här. Alltså det här är liksom bara första testet. Och det är så kul att man både kan göra färgglatt och neutralt med den liksom. Så nu är det dags att gå över till läppar. Här har vi då alla färgerna. Och här vill jag faktiskt ta och swatcha alla för att jag är så nyfiken på hur de ser ut. Så jag tycker vi tar och börjar med att testa Shane. Alltså jag har ju drömt om att få testa sånt här. Läppstift verkligen. Här har vi den. Alltså så cool. Och grejen med det här. Man kan ju helt klart ta och använda den här typ som ögonskugga. Typ som jag gjorde med concealern fast med den här. Alltså det är riktigt coolt. Nu tar vi Are You Filming. Wow. Alltså det är så sjukt pigmenterat. Ser ni på den här färgen eller? Wow. Vi har Ryland. Och alltså den här vill jag jättegärna ta och typ lägga lite i mitten på läppen. Alltså ser ni vad den skimrar? Alltså helt otroligt. Här har vi I Gotta Go. Och det här är också en sån färg som jag typ hade kunnat använda som typ liquid eyeshadow. Alltså på riktigt alltså. Ser ni på den eller? Alltså det här är verkligen någonting som jag aldrig hade sett på mig. Och detta är Jeffrey Watte. Alltså det är världens chockrosa.
Okej. Okay. Alltså den är så sjukt pigmenterad. Alltså ser ni på det här eller? Och sen till den sista färgen. Och detta är, oh my. Jag svär ju inte så. Ja. Men den är liksom så här ljus, ljusrosa. Också så här superfin att om man har nude, nu har jag liksom en läpparna. Och så lägger man det här i mitten. Där har vi den. Alltså jag vet inte vad jag ska lägga, för att jag vill ändå lägga någonting som är lite neutralt. Alltså jag har ju liksom mycket på ögonen och då vill jag liksom inte att det ska vara för mycket på läpparna heller. Ni förstår. Och just för att jag hade den tanken med den här sminkningen att det skulle vara lite så här, att man kan lägga in lite färg i vardagen, så vill jag ändå ha det lite cleanare på läpparna. Så jag tänker typ att jag har kvar läpppennan som jag har nu, sen så har jag bara lite vaselin över. Men att vi tar och lägger Ryland, eller så kanske vi tar den här och lägger. Det gör vi. Lägger den lite i mitten på läppen. Jag ska ta och gå in med den läpppennan som jag hade och bara blända lite. Jag tycker att det blev jättebra med läpparna. Det är liksom för att få in lite färg där med typ. Liksom ljusrosa, jag har aldrig det annars. Men jag tycker att det blev jättefint. Det här är liksom resultatet och jag är så nöjd. Alla, nej för 17, nu tar vi lite Ryland. Alltså jag kan inte låta bli. Jag kan inte låta bli. Vi tar bara pyttelite i mitten. Alltså kom igen, vad kan gå fel? Jag försökte hålla mig borta. Vi tar bara lite, kom igen. Så där då hörni, här har vi resultatet och jag är så nöjd. Jag tyckte verkligen att det här blev så fint och jag känner verkligen att det är kul att jag har fått testa något nytt. För det var liksom så länge sedan jag gjorde någonting med färg och liksom gjorde något roligare typ på läpparna. Utan jag har verkligen bara kört superneutralt, bara lite typ bronzer på liksom ögonlocket typ. Inte ens en ögonskugga liksom. Så det här var då videon där jag testade Shane Dawson och Jeffreys Conspiracy Palette och läppprodukter. Och jag är så nöjd. Och jag är så taggad på att köpa The Mini Controversy. Visst heter det? Ta jättegärna och tryck en tummen upp om ni tyckte om den här videon. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!